Hej och välkomna till Halmstad stadsbibliotek och vår digitala läsecirkel. Vi körde i våras, då pratade vi om Pesten av Albert Camus. Nu ska vi prata dikter och en gemensam favorit, och det är Kristina Lugn. Och vi delar upp det här i tre sektioner. Det här första avsnittet av cirkeln kommer vi prata om kärleken. Framförallt en dikt, eller bara en dikt. Ja, nej, men jag ska väldigt kort ta en liten faktaruta så att alla är med på tåget här. Kristina Lugn, hon föddes 1948 och dog i somras nu, 2020. Hon var allra främst poet, men under senare delen av sitt liv så skrev hon också väldigt mycket dramatik som uppfördes både på Stadsteatern, på Dramaten och inte minst på Teater Brunnsgatan 4, som är en teater i Stockholm som startades av Allan Edwall, och där sen Kristina Lugn blev teaterdirektör. Och jag har läst Kristina Lugn ända sedan faktiskt mitten på 70-talet, och jag har alla hennes böcker hemma i min hylla. Ja, och vi ska nu, som sagt, har vi delat upp den här programmen i tre olika temadelar. Nu ska vi läsa en dikt gemensamt och så ska vi prata om den. Ja, och då ska jag läsa den här dikten, och den följer nu. Du ska få ett panoramafönster i barnbidrag. Stjärnhimlen ska vara din vardagsrumstapet, och Mozart ska skriva musiken. Du ska få ett hem som älskar dig. Du ska få sinne för humor. Och Strindbergs samlade verk. Och alla mina barnbarn. Min present till dig är att du ska tala många språk. Och tåla allt slags väderlek. Du ska få god markkontakt. Och svindlande takhöjd med stuckaturer. Du ska få ett liv som förlåter dig allt. Klar i tanken ska du vara och stark i känslan. Du ska få ha roligt. Allt detta står i hemförsäkringen. Du ska få vara i fred. Mitt underhållsbidrag till dig är att du aldrig någonsin kommer att sluta hoppas. Du ska få ett modigt hjärta och ett dristigt intellekt och ett gott omdöme. Den du litar på släpper inte din hand. Min julklapp till dig är att om du faller ska medmänniskorna glädjas åt att ta emot dig. Ett vänligt leende ska gå genom hela din resa. En frisedel ska jag sända från min ensamhet. Du ska inte få ärva någonting alls av mig, men du ska få alla pengarna. Det är kanske många som känner igen den här dikten, men om ni till äventyrs inte gör det så har vi tänkt så här att vi delar upp den i kortare stycken och sen så reflekterar vi över varje rad, nästan varje rad för sig. Så nu får ni höra de fyra första raderna en gång till. Den börjar så här. Du ska få ett panoramafönster i barnbidrag. Stjärnhimlen ska vara din vardagsrumstapet och Mozart ska skriva musiken. Vad är det som händer här i de första raderna? Jag tänker det här panoramafönster, det har man aldrig talat om nu för tiden, men det var ju ett begrepp på 70-80-talet att man hade panoramafönster. Det var lite fint, det var väldigt större. Ja. Väldigt brett. Brett, ja. Var en god och vacker utsikt. Ja, ofta så fanns det ju vackra saker utanför ett panorama. Man hade ju inte panoramafönster i liksom höghusområden. Eller miljöprogrammen. Nej. Det var inget man tänkte på där. Det var gärna en villa med trädgård utanför. Så kanske man. Ett vattendrag. Ja, jag tror inte ens i mäklarannonser ser man begreppet panoramafönster längre. Eller? Det känns daterat. Konceptet ju... Hon vidgar ju så att säga världen väldigt mycket här. Det är panoramafönster. Och det är stjärnhimlen. Det är liksom en oerhörd utblick. Och sen så kommer då klon med att vem skriver musiken? Ja, det är liksom musikernas musiker. Mozart skriva direkt till, specialskrivet till personen i fråga. Så det är ju en
oerhörd ingång här att liksom en elevation, en expansion som är en ganska effektiv öppning på dikten. Det är en väldig expansion av begreppet barnbidrag. Precis. Det är inte några hundralappar och tusenlappar. Det är lite mer innehåll än så. Och det skulle jag säga är väldigt typiskt för Kristina Lund, det där att hon gör liksom oväntade kopplingar mellan begrepp och ord som man inte har hört tillsammans. Nej. Det får vi andra exempel på sen. Ja, det är liksom den här stilblandningen kopplar också ganska mycket till Kristina Lund, för att det är ju inga, så att säga, det är ju inga poetiskt laddade ord vanligtvis med barnbidrag eller för den del hemförsäkringen. Nej. De är inte så ofta förekommande i den så där höga poesin. Så att, det är ganska typiskt. Då kommer nästa fem rader. Mm. Du ska få ett hem som älskar dig. Du ska få sinne för humor. Och Strindbergs samlade verk. Och alla mina barnbarn. Mm. Det är många önskningar här. Mm. Kommer det är önskningar ju löften med till och med. Ja, skulle man säga. Utfästelser, ja. Och eftersom det handlar om kärlek här så ska även hemmet älska personen i fråga. Man vänder ju på det, för att annars så säger man att jag älskar mitt hem. Men det är ju hemmet som älskar personen istället. Ja. Och jag tänker genast på en annan jättetidig dikt av Kristina Lund där hon säger att till vem ska man gå om man inte är älskad av den som äger lägenheten? Och här är hon inne på, fast här är det ju då verkligen hemmet som ska älska barnet. Och om man då tar en koppling till, som vi sa tidigare, att Mozart är liksom en sån här stjärna på musikhimlen, så är ju Strindberg något motsvarande inom den svenska litteraturen. Så här tas det ju i rejält. Det är liksom inte Camilla Läckberg eller, ja, nu var inte hon aktuell. Det satsas stort, så att säga. Ja, om man säger så. Det är ju inte Astrid Lindgrens samlade verk. Skulle ju kanske vara mer till ett barn. Ja. Den här dikten används ofta, har jag förstått, när det gäller dop och namngivning, att man rekommenderar den här dikten. Det är ju bra att de får lite att bita i redan från början. Ja. Men jag funderar lite grann på att först så kommer det här, du ska få sinne för humor och Strindbergs samlade verk. Ja. Undrar om hon menar lite grann att Strindberg har ju inte särskilt mycket humor där. Det är tur att det finns humor också. Men vad tänker ni med den här meningen? Och alla mina barnbarn? Ja, men det är ju fantastiskt. Eller hur? Det är en följd av... Det är ju självklart på något sätt. Hur skulle det annars gå till? Nej. Men det är väldigt överraskande. Men det är också det här originella att hon vänder på det. Att... Hon ska inte få barn, hon ska få författare eller dikt upp hos kvinnans barnbarn. Men också att det är alla, hon kunde ha skrivit, och mina barnbarn. Ja. Alla gör någonting. Och det är nästan någonting, tycker jag, en känsla av att det är liksom för mycket. Hur många barnbarn ska det bli? Det är en stark förväntan också på barnet. Också att hon, det framgår inte när man bara läser dikten, men hon har ju satt punkt efter du ska få sinne för humor. Och så är det och Strindbergs samlade verk. De är och som inledning. Och det är ju inte så där korrekt enligt svensk grammatik. Och det ska ju inte Kristina Lund bry sig om. Men det är intressant. Det är någon effekt med det. Absolut. Och kunde ju lika väl hoppat över skiljetecknen. Liksom, ja. Men det säger väl någonting till läsaren i alla fall. Ja, och det liksom är... Det är ett statement. Ja, det är upprepning. Korta meningar, så liksom som... Jag tycker det är intressant att det är första gången vi stöter på jaget här i den här dikten på något sätt. Att här, det är liksom en, inte bara en önskan till barnen, utan en önskan för sig själv. Att jag vill ha någonting också. Min present till dig är att du ska tala många språk och tåla all slags väderlek. Du ska få god markkontakt och svindlande takhöjd med stuckaturer. Det fortsätter ju det här, mina barnbarn, min presentare. Ja. Och det fortsätter också det här som jag talade om med det liksom höga rummet. För det här stuckaturer, takhöjd med stuckaturer, svindlande takhöjd med stuckaturer, det är liksom stjärnhimlen någonstans.
Så ja. Vi har liksom helt vidgade rummet. Mm. Att, men hon ska ändå ha en god markkontakt. Ja, ändå ja. God markkontakt. Mm. Och det är ju liksom... För att det är ju svårt att förena. Antingen är man liksom Daidalos eller är man Ikaros. Men här är det liksom Daidalos och Ikaros förenade i en gestalt. Liksom. Mm. Det är ju klart att så är det ju. Bästa livet levs ju på det sättet. Mm. Det är ett ouppnåeligt ideal någonstans. Ja. Det blir lite mycket till slut att få in i ett liv. Ja, och detta är naturligtvis fullständigt ouppnåeligt. Men det är ju... Ja, men det är ändå något härligt med att de bara öser på. Hon vill. Hon vill ju ge det här. Ja. Ja. Ja, det vill man ju sina barn. Man vill ju allt det bästa. Ja. Inte lite av det bästa. Precis. Och hon får med så många aspekter. Det här kulturella, det här med Strindbergs samlade verk och att tala många språk. Det är också liksom bildning och kultur. Som men hon ska också tåla all slags ädelhet. Ja. Det får inte vara någon ömtålig liten Lilja som sitter inne och läser böcker och lyssnar på Mozart. Det ska vara en robust person. Ja. Det är kul med de här stuckaturerna också. Det är sånt härligt ord. Det är lite stakater. Stuckatur. Ja. Svindlande, det tycker jag är så himla vackert också. Ja. Mm. Och jag tänker på stuckaturer att de kan ju finnas av så många olika slag. Det finns väldigt många billiga kopior av stuckaturer i papiermaché. Det är det äkta vara. Ja, jag tror det. Det hänger ihop med panoramafönstret. Ja. Har man panoramafönster så har man också stuckaturer. Mm. Fast det här är ju liksom en det här stuckatur är ju ändå en koppling till någon sorts äldre byggnad. Om det är fusk som du sa, Hjärtom. Det, det är liksom man kan se en gustavianskt kammare med då panoramafönster. Jag ser kristallkronan bland. Ja, lite så. Ja, vi går vidare här. Ja. Du ska få ett liv som förlåter dig allt. Klar i tanken ska du vara och stark i känslan. Du ska få ha roligt. Allt detta står i hemförsäkringen. Mm. Och hemförsäkringen kommer ju där som en... Liksom, det är väldigt hög ton här. Och sen kommer hemförsäkringen som liksom laddar ur det hela på ett väldigt poetiskt effektivt sätt. Mm. Det är väl ganska typiskt, Kristina? Det är väldigt typiskt, ja. Och det blir också något lite humoristiskt med det. Det är kopplat, det här, du ska få sinne för humor. Om det är någonting som... upphovskvinnan, det vill säga Kristina Lugn har, så är det humor. Mm. Vilket inte allt, det är ju inte det som man huvudsakligen kopplar till liksom, seriös poesi. Nej. Det är ibland ganska humorfritt, men det kan man inte anklaga Kristina Lugn för. Nej. Det är ju ett stora bidrag till svensk poesi. Och det är ju ingen enkel humor, det är en svart och också skojig humor, det är blandat liksom. Ja. Min favoritmening är det här du ska få ha roligt. Mm. Jag tycker det är verkligen något som är essentiellt. Mm. Man verkligen önskar sina barn. Må de ha roligt. Ja. Mm. Ja, för det andra är ju väldigt... Det är ganska långt siktande. Men roligt är liksom... Har man inte roligt så hjälper det. Så spelar det ingen roll med de här många språken. Nej, det hjälper inte. Nej. Så det är också lite av en nyckelmening. Mm. Och det är något som upprepas eller fördjupas här kan man säga. Det står ju att du ska få sinne för humor innan. Och nu har det blivit lite mer uttalat. Du ska få ha roligt. Ja. Mm. Ja. Härligt. Ja. Mm, då går vi vidare. Du ska få vara i fred. Mitt underhållsbidrag till dig är att du aldrig någonsin kommer att sluta hoppas. Du ska få ett modigt hjärta och ett dristigt intellekt och ett gott omdöme. Mm. Ja, underhållsbidraget. Ja, det är lite grann, och det är ju samma sfär som hemförsäkringen. Det är liksom det vardagsjuridiken och barnbidraget. Ja. Mm. Samtidigt är det lite intressant för att underhållsbidrag talar ju om... Då har man ju inte den här expansiva ekonomin som den här dikten någonstans målar fram. Utan det bryter ju av, för det har man ju när det har gått lite småsnett någonstans man har skilt sig. Och... Ja, den ena kan inte betala. Nej, den ena förmågar inte det att betala. Det? Ja, det handlar, jag tycker det handlar om en frånvarande förälder då. Alltså, och det är lite grann som hon försvinner ut ur barnets liv här då lite grann med det här underhållsbidraget. Det är ju något man får på distans. Jag tänker på en pappa som inte är närvarande och skickar lite pengar i alla fall. Men det är ändå mitt underhållsbidrag. Ja, men det är ju en bra gåva i alla fall. Ja, och att det är gåvan att man aldrig någonsin ska komma till sluta hoppas.
Nej, det är ju fantastiskt. Mm. Att har man slutat hoppas så har man ju slutat leva i någon mening. Hon förstärker ju också det. Hon kunde sagt att du aldrig kommer att sluta hoppas. Men aldrig någonsin är ju verkligen en förstärkning av liksom, budskapet. Och det modiga hjärtat och dristiga intellektet, det tycker jag också är... Och ett gott omdöme, därför att modigt hjärta och dristigt intellekt, om man inte har omdömet så kan det gå lite åt pipan. Ja. Men det goda omdömet balanserar de här två sakerna på ett fint sätt. Det tycker jag kopplas lite till det här med god markkontakt, det här lite robusta, rustika... Och väderleken. Ja. Det är liksom fotliga skor på något vis över det hela. Och det är bra för fötterna också. Ska vi ta slutet där? Ja. Den du litar på släpper inte din hand. Min julklapp till dig är att om du faller ska medmänniskorna glädjas åt att få ta emot dig. Ett vänligt leende ska gå igenom hela din resa. En frisedel ska jag sända från min ensamhet. Du ska inte få ärva någonting alls av mig. Men du ska få alla pengarna. Det är nästan ett litet religiös koppling. Den du litar på släpper inte din hand. Där ekar du liksom av. Mig ska inte fattas så. Min herre, min hedning, jag vet. Ska leda mig och fatta mig vid min hand. Ja, man kunna tänka sig. Och det är ju annat, den sfären är inte så speciellt närvarande i Lungs dikter, om det inte är på ett sardoniskt sätt. Så att säga. Men det är fint att hon liksom kan få in det spåret utan att liksom göra någonting av det alls. Och det kan ju också tolkas på flera sätt. Absolut. Det är ju, Jag tänker att hon ska liksom inte bli lurad, utan litar hon på någon så ska den personen vara värd det förtroendet och inte missbruka det. Den släpper inte hennes hand. Nej. Jag tänkte mest på kärlek. Jag tänkte på en partner. Ja. Och sen friseden, det är ju lite grann som underhållsbidraget. Ja, där, det är det. Man går och jobbar. Och det kommer ju mot slutet här också. Jag tänkte på det här med du ska inte få ärva någonting alls av mig. Vilket ju precis, det motsäger ju egentligen vad som har sagts i hela dikten. Men det var en intressant artikel i Dagens Nyheter. Det var Åsa Bäckman, upplyste Lisbeth mig om, som skrev om det här med den komplexa moderskopplingen i Lungs författarskap. Att det svåra, det krävande... Mm. Och att liksom när det är en befrielse när modern är borta på något vis. Och det skriver hon in här att jag släpper liksom. Det går ju som en underton här att du får allt detta mig men jag drar mig tillbaka. Flyg med egna vingar på något vis. Ja, att du har inga skyldigheter mot mig. Nej. Men det är också ett stråk av vemod tycker jag. En frisedel ska jag sända. Min ensamhet. Ja. Mm. Hon vill ju inte släppa henne men hon vet att hon måste. Ja. Och kanske att hon ska få det som hon själv, diktjaget, inte riktigt själv har uppnått eller fått. Så kan det ju vara om man gör lite biografisk läsning. Mm. Så kan man ju vara. Men... Ja, absolut. Jag har faktiskt läst apropå biografi. Jag råkade komma in på en artikel i Aftonbladet där hon sa att hon hade skrivit detta i samband med ett barnbarns födelse. Så det kan vara lite biografi. Det är väl ofta det. Ja, det är klart. I världen och det är klart. Jag tycker den här meningen är så underbart fin. Den här, min julklapp till dig är att om du faller ska medmänniskorna glädjas åt att få ta emot dig. De ska inte bara ta emot, utan de ska vara glada över att få ta emot. Det tycker jag är så enastående. Ja, jag tänker på sån här, ni vet, när man låt säga Bruce Springsteen eller någon annan stor stjärna bara går ut till publiken och bara faller bakåt. Stage diving! Eller låt säga Håkan Hellström, alla älskar och då tar man emot med glädje. Liksom. Jag ser den bilden framför mig, att man bara faller helt tryggt trots att man har gravitationen emot sig. Och så möts man av man liksom, vet. Man vet. Ja. Och det är inte bara att man skyddar från fall, utan det är verkligen glädjas att ta emot. Ska vi gå över till någon sorts slutreflektion? Ja, och vad föder det här hos oss? Vad vill den här dikten oss? Ja,
Alltså jag tycker det här är en i viss mening svår dikt. Det är det ju inte på ett vis, men svår i den meningen att den bryter av lite mot hur hon brukar skriva. Därför att hon är ju full av ironi och inte minst självironi. Mm. Och den här är liksom ogarderad på ett sätt som gör att om man läser det i kontexten så kan man liksom lita på texten. Det finns någon underliggande här. Är det så att, ha, tror du att det blir så här? Så här blir det ju inte. Mm. Forget it ungefär. Alltså, förstår du vad jag menar? Det gör du för att du läser in hennes andra dikter i det. Precis. Hade det inte varit hon så hade du inte... Nej, så är det ju. Och det är ju problematiken att det går liksom inte. Och jag tänker på du, Elisabeth, som ju har mycket större kunskap och läsning av Kristina Lugn än jag. Det är intressant att höra vad du säger om det. En slutreflektion också, en slut, men det är att jag gjorde en koppling lite grann till den här kända dikten av Anna Maria Lenngren. Ni vet, några ord till min kära dotter. Mm, om jag hade någon. Ja. Jag tog faktiskt ut den här. Den är ju ganska... Där finns ju de här. Och den är ju tydligt ironisk därför att den skriver ju diktaren till en person, en dotter då, att så här ska du leva i den här världen som är helt styrd av liksom manliga. Mm. Men det är ju uppenbart liksom att så här borde det inte vara, så att säga. Mm. Och så är ju inte den här texten. Det här är ju bland den här... ganska så kända raden om ja, så här, försiktigt även undvik all brydsam forskning i gazetten. Vårt hushåll är vår republik. Vår politik är toaletten. Ja. Den är jätterolig, det här med såsen som bränns vid. Mm, ja. Den ekar någonstans, men här har ju Kristina Lugn gjort ett annat angrepp. Så att säga. Men jag undrar om det finns någonting under här som liksom är att jag bollar frågan vidare till dig. Nej, men först måste jag säga det här, för det var kul att du tog upp Anna Maria Lenngren. För en av hennes, i hennes andra diktsamling, den heter Till min man om han kunde läsa. Och det är också det här Till min dotter om jag hade någon. Ja. Alltså det är ju, hon skojar ju med Anna Maria Lenngren där. Mm. Och jag blev väldigt förtjust när jag såg hennes första titlar. Som är då, hennes första bok heter Om jag inte... Och sen heter den andra Till min man om man kunde läsa. Hennes tredje diktsamling heter Döda honom. Det är ju som tre dikter i sig. Ja. Mm. När jag såg dem på rad så tänkte jag, nej, men det här måste jag kolla upp. Det här måste vara något för mig liksom. Ja, absolut. Ja. Och det besannades ju. Ja, nej, men för att jag tänker ju inte som du i det här att det skulle vara något underliggande. Mm. Även om man då har läst allt annat hon har skrivit och så känner jag inte. Så, för jag tycker den här är så oförblommerad. Mm. Och inte vet jag hur det är att ha barnbarn. Men jag kan faktiskt tänka mig att det kan föda någonting sånt här i en. Och att det är jag tycker om att inte det finns något. Att den är så ogarderad. Och omisskännlig, lugnsk på många sätt. Mm. Men samtidigt så saknar den ju det här andra oroväckande som ju finns i hennes andra dikter. Det är glädjande att du säger det, för det är lite för mycket listläsning och för lite lustläsning där. Men det är nog en skada som man åsamkar sig. Så att jag är glad att du säger så. Ja, nej, men också tycker jag också, precis som du sa, jag tror det här att den här läses ofta på dopceremonier eller namngivningsceremonier och sådär. Att hon också får... ta den platsen, Kristina Lugn som poet. Ja. Och tänkte också på det här vi sa med att hon är ofta rolig. För det finns så många liksom idéer om dels att hur hon talade så långsamt och att det var så besvärligt att lyssna på henne. Som ju var en fara, för det kanske tog udden av det hon skrev. Och ibland så tror jag att hennes humor också kan ta udden. För hon är ju väldigt, i andra dikter som vi ska läsa framöver, så är hon ju jätteskarp. Ja. Och hon sätter fingret på massa liksom, komplexa saker, både i relationer och i samhället och så här. Och att den där humorn, att det kan vara något försåtligt med den. Jag tycker att också att det är ett skratt som fastnar i halsen. Mm. Alltså, det kan börja som något väldigt, haha. Mm. Men... när man fortsätter så får man liksom en fördjupning av det. Mm. Ja, det är härligt att läsa den här dikten. För så fort det är kärlek, som ju var vårt tema, så brukar det vara lite mer desperat och våldsamt vissa gånger. Så det är en väldigt lugn dikt bland Kristina Lugns dikter. Och... annars är det som sagt mycket trånande
jag hade ju egentligen tänkt att läsa några rader, så jag tror att jag tar chansen att göra det. Gör det. Jag har inte något mer vettigt att säga på ögonblicket. Ja. Och har jag, det börjar så här. Jag vill att du ska komma nu. Jag vill att du ska komma nu genast. Så hoppar jag fram lite. Så att jag aldrig mera tappar fattningen i ett smakfullt inrett vardagsrum. Så att jag aldrig mera står på fönsterblecket och verkar lite korkad med en törnros i min hand. Så att jag aldrig mera kryper genom tunnelbanorna med en pinsam sång på mina spruckna läppar. Du måste komma nu. Du måste komma nu genast. Helt enkelt därför jag inte står ut annars. Helt enkelt därför att det pockar på sig förbannat. Helt enkelt därför jag är en helt vanlig kvinna. Fullt frisk och måttligt överviktig. Ganska huslig, hjälpsam och nervös. Snäll och rar och mycket rädd. Med allmänna intressen och en slumrande litterär ådra. Ja. Ja, det var en annan ingång. Ja, jag tycker att den tillhör lite kärlekstema. Så finns det ju många andra sätt. Men vi kommer säkert komma in på det, för att kärleken är ju inte alltid så himla långt från döden, som kommer att, eller heller för utsattheten som vi kommer tillbaka till senare. Så allt går in i varandra, kan man säga. Nej, men jag kan inte värja mig för den här dikten. Jag tycker bara den är så... Jag blir rörd och berörd och liksom tacksam över att hon har skrivit den. Jag tycker den är så otroligt vacker, och det är ändå någonting som... Ingen kan ju ge allt det här till en annan människa, och skulle man då ha det, känna det som ett krav, så skulle det vara outhärdligt. Men det här är ju en förhoppning, en grundkänsla liksom, att mitt lilla barn, det här ska du få. Jag tycker det är vackert. Och slutklämmen då: du ska inte ärva någonting alls av mig, men du ska få alla pengarna. Vilken samling är den från? Den är från den här Hej då, har det så bra, som kom 2003. Och det var den sista? Det var den sista diktsamlingen. Ja, det var det. Den känns ju... Undrar om det finns något efterlämnat. Det hade ju varit härligt om man fick en scenkom. Men hon skrev julklapp. Dramatik efter detta, va? Ja, det gjorde någonting. Hon. Ja. Och någonting som man kan ägna sig åt, som jag gjorde nu i början på sommaren, det är att lyssna på hennes fantastiska sommarprogram. Ja. Det finns flera stycken, tre tror jag det är, som finns på Play att lyssna på. Jättebra musik, och det är omisskännligt, och det är ju liksom i diktform. Det är ju inte så där att hon minns sina barndomsomrar liksom, eller i berättande form så där, utan det är ju som som en halvtimme långa dikter. Ja, så det är ett tips. Det finns andra radioinslag med henne som jag kan rekommendera då. Hon var ju svarande i det här Allvarligt talat i P1. Under inte allt för lång period. Men det finns några sådana som man kan leta rätt på, som är också helt fantastiska. Där hon är väldigt, väldigt klok. Och sen finns det en söndagsintervju som man kan lyssna på hur många gånger som helst. För där är hon dråplig och rolig och bråldjup. Allt varvat. Ja. Ja, men ska vi avsluta för idag med de här olika tips? Nästa gång? Nästa gång var det... Döden. Utsatthet. Vi ska spara döden till sist. Döden. Vi slutar med döden. Ja, men utsatthet blir det i nästa avsnitt. Tack för idag. Tack för idag. Hej.